tycker veckan har varit positiv. Det är alltid lite kämpigt att komma tillbaka första dagen efter att ha förlorat. Då. När vi torskade här mot Djurgården så känner man ju instinktivt att jag tycker inte om att förlora. Och jag vill inte förlora. Men det finns saker i den här matchen som är positiva, som är bra, som är starka. Jag är lite less på att säga det också. Jag ska vara helt ärlig och liksom lägga fram för resonemanget var liknande efter att vi hade mött Häcken. Det blev ett liknande liksom slutsats efter att ha mött Djurgården. Och sen när vi kommer tillbaka här och återsamlas på tisdagen så är det både det här att ja, men det finns saker som är bra men vi förlorar matchen och det är aldrig roligt. Däremot så är min känsla både från ledarhåll och från spelargruppens sida att vi har en jäkla stark tro på det vi gör. Och även om vi inte har fått med oss poäng så som vi vill på slutet nu så tränas det bra. Tisdag, onsdag, fredag idag och sen som lägga en plan inför matchen mot Värnamo imorgon och det ger mig energi. Jag kände det redan när jag gick till jobbet på tisdag morgon att jag vet om att det kommer att vara fokuserat och vi kommer att göra allt vi kan under den här veckan för att göra bättre i matchen som är nu imorgon. Och utifrån det så blir veckan positiv. Jag har en stark tro på att vi ska göra en bra match imorgon och trots att vi har några spelare från, som frånvarar av olika anledningar så känns det bra. Förväntningarna är definitivt att vi ska gå ut imorgon och sen ska vi blåsa på här ute. Vi kommer möta ett lag som tycker om att pressa. Vi kommer behöva lösa den grejen i speluppbyggnaden på vår egen planhalva. Där tycker jag att vi har hittat några bra grejer som ska göra att vi ska kunna komma ur det här för att ta oss in på Värnamos planhalva. Det blir en nyckel med spelet. Och sen så har de en hel del fina spelare i Värnamo. Framförallt Marcus Antonsson som har gjort stort avtryck utifrån att han har tryckt in mycket mål här under säsongen. Det blir också en nyckel att stoppa honom. Men för att komma tillbaka till det jag sa från början. Imorgon så ska vi ut här och vi ska trycka på och det ska synas att vi spelar med hög intensitet. Både när vi har bollen och när vi inte har den. Det är huvudfokuset. Nya in i truppen är ju Christoffer Degracia. Var inte med mot Djurgården senast efter smällen han fick mot Sandviken. In är även Adam Hellborg som var sjuk mot Djurgården. Vi har också kallat tillbaka Antonio Jakob som är på lån i Gävle vanligtvis sedan 2 månader tillbaka. Antonio har gjort det jättebra där. Men i och med att Eddie och Christian är avstängda, de blev varnade båda 2 mot Djurgården senast. De får inte vara med imorgon så kommer Antonio komma in och vara alternativet som nia. Sen så har vi ju tyvärr både Paka och Olsson in på skadelistan där fortfarande vi får säga att Envadike och Murbeck finns. Och det är ju förstås tråkigt av många anledningar. Jag har ju pratat tidigare om det här också. Sen det man kan säga om laget i och med att vi har några spelare som nu inte kan vara med av olika anledningar så har vi också testat lite olika vägar framåt i träningen. Dels lite olika test med formationer. 4-backslinje, 5-backslinje. Ska landa i vad som det är. Vad som blir bäst där. Sen också kan vi räkna med att imorgon se någon spelare säkert i någon position där vi vanligtvis inte brukar se honom utifrån att vi ska få till en bra balans och ett slagkraftigt lag till matchen imorgon.